Hej, nu ska jag visa hur man kan göra gjutformar till tenngjutning på två bra sätt. Det första sättet är att du kan ta en bit vägggips, alltså gipsskiva som du har i väggen hemma. Och så ritar du ut det du vill gjuta. Nu gör jag i det här exemplet ett hjärta. Det är en vanlig grej som folk vill gjuta. Gipsskivan har ju två sidor med papper. Oftast. Och det är bra för då kan man rita på det. Det som är lite krångligt med det är att man måste skära sig igenom det där pappret sen för att komma åt gipset som man ska gröpa ur. Men det funkar med en vass kniv. Så man skär bort pappret och så gröper man ur gipset och så om man är noggrann så kan man ju så här fila eller sandpappra lite i botten. Och det fina med den här formen är också att du kan gjuta väldigt många gånger i den utan att den egentligen skadas av att tennet är så varmt. Det andra bra sättet är att använda sig av MDF-skiva. Och då tar man tre bitar. Och så väljer du en av dem, ritar upp det du ska gjuta. Jag kör ett hjärta här också för enkelhetens skull. För att kunna jämföra de två sen. Sen ska du dessutom rita till en tratt. Och det är där vi ska hälla i tennet sen som du har smält. Du kommer förstå hur det fungerar alldeles strax när jag visar. Hjärtat och tratten ska sågas ur den där biten då med kontursåg eller lövsåg eller vad du har tillgängligt. Man kan ju fila och sandpappra lite också om man vill ha det lite rundare och snyggare. Nu gör jag lite hastigt sådär. Sen tar vi de andra två bitarna och lägger på varsin sida om den där biten som vi har sågat i. Och så fäster ihop allting med en tving. Och sen är det dags att gå och gjuta med våra nya gjutformar för att kolla hur det blir. Så vänd på tennet med vald metod. Och så ska du hälla i gjutformarna. Och det gör ingenting om du spiller. Det går alltid att skrapa ihop och det som liksom rinner över och smälta ner igen. Så att, och det enda stället du vet som du får inte hälla tenn på, det är dig själv i smedjan. Så, nu kan vi inte göra så mycket. Nu är det bara att vänta på att de här svalnar helt enkelt. Och då kan man ta ut dem och känna på dem. Men tänk på att det kan vara varmt. Det dröjer i alla fall 10 minuter innan de är tillräckligt svala. Tyvärr kan det vara så med framförallt MDF-formen att den kanske bara går att använda en gång för det kan vara krångligt att få ut den utan att knäcka den. Ja, då får det bra så då. Gipsformen sen så brukar det bara vara att liksom vända den upp och ner så ramlar det som man har gjutit ur den. Okej, nu har vi tagit fram de här ur gjutformarna. Och det här var den som vi hade i gipsformen. Och den här var den som vi hade i MDF-skiveformen. Vad kan man göra nu då? Jo, man kan ju till exempel, om man vill kan man gjuta om. Men nu gjorde inte jag botten på gjutformen så himla slät. Så nu är det liksom lite såna här räfflor här. Det kanske man inte vill ha. Eller så tycker man det är snyggt. Och det här var det som var ovansidan. Man kan om man vill putsa den här lite. Då kan man ta något blankt stålverktyg. Till exempel den här skärmejseln. Och så kan man gnida på sin bit. Man polerar det på det här sättet. Det kräver ju lite tålamod och noggrannhet. Men kolla hur fint det blir här. Det blir så här silverglansigt verkligen. På den här biten skulle jag rekommendera att man först naturligtvis knipsar bort den här tratten. Och det kan man antingen göra med en vanlig kombinationstång, någon slags avknipsartång. Och tycker man att det är för trögt, alltså det är ganska mjuk metall det här, så ofta så går det. Men tycker man att det är för trögt att använda sån här, då kan man använda till exempel en sån här plåtsax istället. Kan också funka. Precis, så där kan man ju snygga till antingen med att klippa lite mer med tången. Och får man ingen grepp, då kanske det är läge att ta fram metallfilen. Och metallfiler är lite speciella. Om du kollar på en träfil noga så har den liksom streck, så här. Spår. Och så har de korslagda. Så det blir som ett rutmönster. Det har inte metallfilar. De har bara en så kallad grad som det heter. Det här är grader. Och det vet man att det är en metallfil. Så den kan man inte använda på trä. Man kan, men man ska inte. Det är bäst att använda den bara på metaller.
Och då kan man alltså slipa ner sånt här. Spa gärna det här liksom tenndammet som blir. De små tennspånen här. För de kan du smälta ner igen. Samma sak med den här tratten som blev över. Den går att smälta ner igen. Så här kan man bearbeta den. Det tar en liten stund att fila till det där. Den kan jag också fila till sidorna så här. Så att de blir slätare och rakare. Och man kan på samma sätt göra med den här. Att man putsar den med något blankt. Får man ha lite tålamod. Vad kan man göra sen då? Man kan göra nyckelringar de här kanske. Man kan borra hål. Och sätta i en nyckelring. Eller sätta i en läderrem och göra ett halsband. Och göra bort till någon. På en hjärtans dag till exempel. Lycka till! Thank you.